oerhört skickade med att hantera den här situationen. Vi har aldrig haft så många debatter som har så många tillfällen som tränar. Mm. Det jublades ju här på TV4 då när vi har haft våra partiledarutfrågningar. Det visade sig att det var väldigt många yngre som kanske inte hade tittat på debatt i vanliga fall som gjorde det just på de här debatterna. Hur viktigt är det att få med sig ungdomar på det här talet? Eller om man kanske inte ska rösta, om man kanske inte är 18 det här valet, eller om man kanske röstar andra gången eller första. Så hur viktigt är det för mig att säga dem? Ja, det är så oerhört viktigt. Och det är ju en myt att förstagångsväljare inte går och röstar. Vi vet ju att de röstar i mycket hög utsträckning. Och vi vet också att det man har röstat på en gång har man en benägenhet att rösta på nästa gång också. Även om den håller på att luckas upp också. Så att få förstagångsväljare och ungdomsväljare är naturligtvis också en långsiktig strategi jämfört med det som en del valstrategier utdelar till den sista gångsväljaren. Ja. Hur är rörelsen på nätet då? Alltså lite grann är det det som det har varit i valrörelsen. Så jag håller med Anders om att det har varit ganska snäll och ganska lugn valrörelse, men den har